Ja, Sonja, ska ni berätta vilka ni är? Vi är Sonja och Enar Albertsson. Vi har varit här, de här fem programmet, och haft en massa dansare med oss. Som har ställt upp, det är dansare från Kulturella Folkdansgillet här i Stockholm. Och från Slagsta Gille, samt Skärgårdsdansarna. Och som ni har märkt så är det mazurka den här veckan. Då tycker jag vi drar igång med en mazurka som de har döpt till så tjusigt som Tvenne, hjärtan och ett myggbett. Varsågoda. Men där kan jag på sommaren aldrig vara glad. Då far jag till Vischan, räcker staden tunga för att hämta luft i lungan. På en sluttning ligger det en liten gård som kan föda häst och kossor och en på. Det är frid och fröjd på många handa vis. Och jag går och gryntar som en liten gris. Röda läppar och blåbär kunna gossarna få där. Solen bränner på min rygg hett. Två hjärtan och ett myggbett. Och hålla samman i fröjd och gammal. Och veva vattenman till man blir gammal. Och eskimoglas och köra råglas. Och kar på brott han när det blir slottak. Då kan man för nöskull lassa hö på en höskull. Gudskelov för det knoge. Två hjärtan och en loge. Jag har blivit förbunden efter att och stund. Augusti månen lyser ruskigt röd och rull. Då fick jag ihop med sonen ut i huset. Jäklar i det goda snuset. Våra hjärta klappar som en braka plå. Så vi gav och upp och onöd upp och nå. I profil vi kysste sedan i en fart. Sen vi eklaterar vid en kräskalas. Snart så går vi till prästen. Det är bråttom förresten. Ett salibrititer. Två hjärtan och en liter. Kör hem i hojen och går i kojet. Och stänger ljuset och slägger ljuset. För upp i ottan och väcker rotan. Och mjölkar korna, tar tjuv i hona. Sing, sing eller uttan. Det är slitet utan sjuttan. Djupt i dal i en dunge. Två hjärtan och en unge. Ja. Peter, Peter, ska du komma upp här och kom Peter, kom. Vi tackar för den här. Dansören kommer här. Han som älskar gammeldans. Det är slut på den här serien nu. Så vi ska passa på att tacka så mycket. Mm. Tacka er som har kommit till oss i Mälarsalen. Och tacka er som har tittat så vänligt på oss. Och ja, ni får ju gärna fortsätta dansa om ni vill. Jag tycker det är kul att titta på. Jaså, ja, ja. Men ska du inte dansa nu då? Ja, jag kan titta på dig. Nej, jag kan inte dansa sånt här. Ja, vad ska ni fortsätta med för mazurka? Vi ska fråga här. Filigubben heter den. Just det. Och ni där hemma. Upp och hoppa. Och ni på Mälarsalen. I alla fall sista program. Och Peter, upp och hoppa. Ja!